Mitt kök, Sverigeresan, är i Härnösand. Tommy håller på i grytorna som vanligt. Det ska bli någon god fisksoppa där, eller hur Tommy? Absolut. Och Jens, jag vet inte riktigt vad du håller på med. Jag skär gurka. Okej, men vad bra. Det ska bli en liten drink till det. Ja, härligt. Jon Hilgen, välkommen hit. Tack så mycket. Du, hur kommer man bara på tanken att man ska starta ett eget ginbränneri? Ja, intresset har funnits länge och gin är ju så otroligt gott. Sen är det självklart en viss del bakgrundsarbete innan vi har kommit så här långt. Men ett intresse, en smak som jag tycker är väldigt god. Och att såklart det finns inget ginbränneri som renodlat i Sverige. Nej, inte ett enda. Nej. Hur kommer det sig? Är det att vi har genuint dålig smak alla andra som inte har startat ginbränneri? Eller? Nej, jag tror hellre att gin används ofta i Sverige som en drinkingrediens. Och kanske finns en uppfattning om att det är det gin ska vara till. Men gin går att använda till så många olika saker. Yes. Som ni har sett här i veckan, bland annat till mat också. Så att, jag tror inte att det är en okunskap, utan det är mer en oerfarenhet kanske. Många ser väl gin som någonting ganska simpelt, bassprit, men det är ju långt ifrån sanningen, utan det finns ju sån gin, men sen finns det också fantastiskt härlig gin där det handlar om elegans och sådana saker. Och nu ser vi bilder här nu från ett bränneri där du har en vacker panna som till och med har ett namn, Kerstin. Varför detta? Ja, alltså det är ju en personlighet. Det är våran kärlek i vår by Dala. Och Kerstin var en kvinna som bodde på våran gård på mitten av 1600-talet. Så att det kändes naturligt att namnge den pannan efter henne. Du, vad är det som gör att gin får sin väldigt, väldigt typiska doft och smak? Ja, det är ju enbären framför allt. Enbär behöver man ju ha, eller måste man ha som tongivande smakgivare i gin då, för att vi kallar det för gin. Vi gör ju ett London Dry Gin, men det är fortfarande enbär det handlar om. Sen har vi exempel här på koriander, vi har exempel på citrusfrukt. Koriander? Kan man ha det? Koriander, definitivt. Ja, nu är det här, det är väl malen koriander vi kommer jobba med, men definitivt. Det här är två av de vanligaste ingredienserna i gin. Ja, spännande. Åh, titta här. Ja. Wow. Det här är inte gin, men det är en fisksoppa. Eller fiskgryta. Vi hade ju tidigare besök av Kenneth Silman som hade massa härlig fisk med sig. Berätta Jens, hur har du tänkt och hur har du gjort? Här har vi då gjort en lite hetta i, givetvis. Sommarens tema lite grann för mig kanske. Det var chili hela tiden. Ja, med tanke på att du inte gillar chili så är det ändå rätt gillade. Nej, men jag tycker det är schysst att det ger lite värme också. Ja. Vitlök, lök, paprika, lite spetskål. Och sen har vi fräst på det här och sen är det lite spiskummin, lite chili, lite rökt paprika och sen är det då den här härliga majonnäsen med feta greta i och lite citron och citrontimjan. Grillat bröd. Sommarmat. Vilken god blandning mellan fetaosten och den här. Det var rätt så mycket hetta i den, va? Ja, verkligen. Och det är det som gör att man blir lite varm i själen. Ja, bra. Varm i själen kan faktiskt vara rätt så bra. Det är lite blåsigt här idag, men det är en härlig sommardag här i Härnösand. Jens! Detta kan också värma. En liten gin tonic, fast med gurka på toppen. Varför gurka? Ja, Jon, hur är det? Ja, gurka är väl en av de ingredienserna som vi jobbar med i vårt gin och som det här ginet som jag smakat idag har i sig då. En underton av gurka. Därav. Kan man förstärka det med, visuellt med att ha det på glaset också. Precis. En härlig känsla att dofta och sen få gurkdoften samtidigt. Det gifter sig väldigt bra ihop. Det känner man ganska tydligt. Gurkan sitter i näsan, ja. Hur föredrar du att dricka ditt gin? Jag tycker att gin ska stå sig som det är, men jag vet ju att de flesta inte vill ha det på det sättet. Utan en gin och tonic är väldigt trevligt. Det finns många andra gindrinkar. Det finns en uppsjö med gindrinkar. Jag föredrar båda delarna. Gärna kallt, gärna med is. Ni startar nu ni har inte riktigt fått igång det än, utan i september, va? Vi har haft några provbränningar med mindre panna, men Kerstin sätter igång om tre veckor. Så att vi är väldigt nära. All lycka till. Jens, ja. Det blir lite matmarknad och sånt här nu i Härnösand för ni som finns i trakten. Absolut. Kom vi serverar lunch också. Och titta på alla de lokala producenterna. Nästa vecka så blir det, vad då? Jämtland och Östersund. Ja. Fantastiskt roligt. Storskyran är där samtidigt som vi. Kanske att vi får till någon hamburgare eller något sånt. Man vet aldrig. Ja. Mer av jämtländsk smak, då tänker jag mycket ost. Absolut, och ett väldigt, väldigt starkt mathantverk finns ju i Jämtland och där Eldrimner då har sitt huvudfäste i Sverige. Och vi var otroligt imponerade förra året. Får vi se vad de har erbjudit i år. Det blir säkert en fantastisk resa den veckan också. Vi tackar för oss här från Härnösand. Tack alla härliga Härnösandsbor här i trakten som har varit med och hjälpt oss med att göra den här Mitt kök Sverige-resan så fantastiskt från dessa dagar.
Då får vi säga skål, Jens. Det gör vi. Skål, skål. Tack för den här veckan. Skål. Tack för den här veckan.